Jag undrar, vilken av följande kungar satt senast på tronen i Sverige? Gustav den femte, Oscar den andre, Karl den trettonde eller Erik den fjortonde? Då är det Gustav den femte eller Oscar den andre, eller hur? Exakt. Alltså det sjuka att jag vet inte vad kungen heter nu. Sextonde. Sextonde är det nu, ja precis. Men det känns, vi är för osäkra på det här. Ja, men ska vi ta en 50-50 då? Hoppas att någon av de här ryker då. Ja. Ja visst, det gör vi. Är det första livlinan som åker? Ja, vi kör så. Okej, första livlinan. Vi ber datorn plocka bort två felaktiga alternativ. Och då händer följande. Kvar är Gustav den femte och Erik då den fjortonde. Då måste vi gå på Gustav den femte. Har ni tänkt klart? Ja. Då har vi tänkt klart. Ja. Då var det så här att Gustav den femte tog över efter Oscar den andre 1907. Så att Gustav den femte är rätt svar, att ni har 30 000 kronor. Yes. Ja, vad fan. Ja, det är bra. Ja, men det var jobbigt och så här. Exakt. En pyrrusseger.